Det fixar du, ja. Han behöver vara dubbelströmmad. Jo. Bara ta så här kvar. Inte det. Sådan. Och uppskattar också morgonen i krypköket. Du vet inte jag börjar med ett liv. Vänta. Nej, jag är inte liv. Jaha Anders, 2 timmar för att sätta upp en bana. Ja, vad tog det? Ja, nätt. Ja. 5 minuter kvar till 2 timmar. Nej, han har inte hört av på ett. Ja, så att säga.